Förkortningar. När du skriver en text som andra ska läsa ska du vara sparsam med förkortningar. Förkortningar gör texten en aning svårläst, men om du har ont om utrymme så kan det vara befogat. Skriver du bara för din egen skull använder du så många förkortningar du vill. Det finns olika sorters förkortningar. Avbrytningar. Detta är ord som förkortas genom att avbrytas innan de slutar. Avbrytningarna har punkt efter sig. Till exempel adress, fortsättning, hållplats, till exempel. Avbrytningar med flera ord har inga mellanslag efter punkten. Det är viktigt att skriva punkter där det ska vara punkter. Förkortningen till och med blir ett helt annat ord om du glömmer punkterna. Tom. Om du avslutar en mening med en förkortning som har punkt så behövs ingen extra punkt. Till exempel, brevet gick ut till psykologer, kuratorer och så vidare. Punkt. Kortord. En förkortning som har blivit ett vanligt ord skrivs utan punkt och ordet kan böjas. Till exempel el, som är en förkortning av elektricitet. Elen är avstängd. Temp, som är en förkortning av temperatur. Har du tagit tempen? Sammandragningar. Dessa förkortningar behåller första och sista bokstaven i ordet och har ingen punkt. Till exempel Stockholm, Göteborg, jämför, cirka. Förr förkortades ord med hjälp av kolon för att visa att vissa bokstäver var borttagna. Den första och sista bokstaven är kvar. Du kan se det på kartor i namn, till exempel Sankt Anna skärgård, Nässjö gamla kyrka, Norra Sandsjö kyrka, Kristina kyrka. Initialförkortningar. Dessa förkortningar består av de första bokstäverna i orden, till exempel VD, verkställande direktör, PC, persondator, personal computer. Initialförkortningar kan ibland få en artikel, N1, och böjas, VD:n, VDR. En del initialförkortningar står för namn på till exempel organisationer och då skrivs de med stora bokstäver. FN, Förenta Nationerna, EU, Europeiska unionen, USA, United States of America. Personnamn som förkortas skrivs utan punkt. Till exempel Leif GW Persson, J.O. Waldner. Vissa initialförkortningar läses inte som förkortningar utan som vanliga ord. Till exempel PRAO, praktisk arbetslivsorientering, ROT, reparation, ombyggnad och tillbyggnad, RUT, rengöring, underhåll och tvätt. Dessa skrivs med små bokstäver. Om en förkortning som läses som ett ord är ett namn, till exempel på en organisation, så skrivs förkortningen med stor bokstav först och därefter små bokstäver. Till exempel NATO, North Atlantic Treaty Organization, FIFA, Federación Internacional de Fútbol Association. Genitiv. Vid genitiv med förkortningar sätts kolon före genitivändelser. FNs generalsekreterare, EUs ledamöter, USAs president.
Om initialförkortningen slutar på S skrivs vanligtvis inget genitiv S, men det går att skriva med kolon och S. Till exempel SAS utveckling. Hur böjer du förkortningar? Om förkortningen är en avbrytning, till exempel hållplats, så kan förkortningen betyda både hållplats, hållplatsen, hållplatserna och så vidare. Då är det svårt att veta vilken form det är. Om du har en initialförkortning, till exempel SMS, så använder du dig av kolon. SMSet har inte kommit fram. Det har skett en olycka på E4. Om förkortningen är ett n-ord och slutar med en betonad stavelse så blir det nästan alltid er i plural. Till exempel en GPS, 2 GPSer. Om förkortningen är ett n-ord och betoningen inte ligger på sista stavelsen så får de nästan alltid ar i plural. Till exempel en PC, 2 PCer. En VD, 2 VDer. Hur skapar du sammansättningar med förkortningar och andra ord? Om förkortningen läses som ett ord sätter du helt enkelt ihop orden. NATO-medlem, FIFA-ordförande. Du kan också använda bindestreck om det blir otydligt om förkortningen inte är så känd. NATO-medlem, FIFA-ordförande. Om du vill göra ett sammansatt ord med en förkortning som läses bokstav för bokstav använder du bindestreck. EU-val, FN-huset.